Vi skulle åka till Thailand och Frida då, min dotter, hon tyckte att jag hade väldigt fula solglasögon, sådana här med styrka. Så hon sa, mamma, du måste gå till optiken innan vi åker och har lite snyggare brillor. Så är det någonting som inte stämmer. Och det var en tumör som jag hade i mitt öga. Alltså jag var ju liten när det hände. Där och då så förstod jag kanske inte allvaret. Jag skyddade mig väldigt mycket för att typ så här, allt kommer att bli bra. Så här, vi kommer att operera bort ögat. Medan hon hade inställningen på att hon skulle gå bort. Självklart så är ju tacksamheten till min dotter enorm. För det är ju faktiskt hennes förtjänst att vi hittade tumören så tidigt.